God morgon ifrån Timmerbyn 117A. Här är vi ett gäng som åkte upp på skidtestarhelg i Sälen. Just nu så har vi ungefär minus 5 grader. Och ganska mycket snö, ganska mycket natursnö här faktiskt. Som ni ser. Igår var vi ute lite utanför backen och körde lite off-pist. Ville ledde oss genom spännande terräng ner för berget och tillbaka till stugan. Fick man prova de nya off-pistskidorna lite, men ja, man behöver ju träna såklart då. Sen har vi en annan skidstjärna med oss som heter Liv. Hon har fått ledigt från sina föräldrar att hänga med. Och hon gör jättefina åk i Gustavsbacken. Så strax ska vi åka ut igen och se hur det går. Ja, häng med. Den brukar inte vara det, utan det är den här som har... Oj, tjena! Varför ska man ha en sån här? Hur känns det? Ja, men en grej som känns med dem, det är att när du ska flytta dem, de är ganska tunga. Ja, det är inga lättviktare det där. Nej, de väger mycket, det känner man ju. Hur känns de stabila då? Eller känns de liksom... i vägen, eller? Nej. Man känner sig fortfarande osäker. Och det här att liksom, ska du flytta på dem så det är tungt. Det är mycket vikt än det. Det är det som känns skillnad mot skidskidorna. Ja. Hur känns dina fulkelskidor då? Jo, det är lite knöligt i backen här på vissa ställen. Så det är ingen manchester idag? Nej. Nej, ingenting. Men det är bara att anpassa sig. Ja, jag tränar in mina åk nu. Ja, det ser bra ut. Nu får vi se hur du tar i anbranten här då. Den lilla branten. Ja. Ja, båda skidorna på skär nu, vet du. Båda skidorna på skär. Amen. Sen är det läskigt om man har dålig sikt, då törs man inte. Nej, man, det går inte att planera sin rutt. Hej, hej. Vad säger du om ditt åk, Liv? Var det bra? Nästan. Ja, jag fick lite close-ups på dig. Alltså en carvingskida, den sätter man ju verkligen liksom på skär och sen bara... Ja, exakt. Det är inte riktigt så. Nej, man får jobba lite mer med de här. Ja, precis. Kör vi vänsterflyen eller högerflyen? Vänster. Ja. Coolt, va? Med de här så. Där de sitter. Nu visar jag det. Kolla, nu har jag satt den här. Bevis. Men det blir lite handskrecension. Problemet med de här är att de är för varma. Du ska ju dra dem här uppe. Det är nog inget problem i Kanada, tror jag inte. Crazy. Crazy. Uh-huh. Bra, kör nu då. Ja, men nu är vi i Sälen, i Gustavsbacken. Och nu ska vi dra första åket. Vad har du för plan med det här åket? Hur tänker du lägga upp det? Jag du slocknar. Nej, nu kör. Jag tänker bara känna på skidorna. Och se hur de... Nya laggen. Ja. Blizzard, Rustler. Ja, lite off-pistlag. 104 mm midja, 1,80 långa. Ja, jag tror på dig. Ja, en iskall morgon här i Timmerbyn i Lindvallen i Sälen. Idag är det söndag, hemfärd. Jag var precis var och kastade lite sopor på väg tillbaka till stugan här. Ja, det är riktigt fint. Kallt som 17, minus 13 när vi vaknade i morse. Och snötyngda granar och vackert här.
Härligt med skidåkning. Härligt med vinter igen. Underbart. Vilken säsong vi kommer ha. Härligt.